Hallå igen. Vad tar sen? I'm back. Idag blir det lite småpill. Men det är roligt. I alla fall. Hoppas ljudet är bra. Jag hoppas att det blir något ljud. Jag spelar in på två ljudkällare. Ljuset är inte så bra här inne. Men jag får leva med det så länge. Idag har jag Peruvian White Habanero. Små är de. Typ som blåbär ungefär. Alltså vit. Och inte lika blå. De kommer från Peru. Ursprungligen som jag fattar det. Och är någonstans mellan 100 och 350 000 skovel. Det vill säga som en habanero ungefär. De här är lure. Jag har ätit såna här förut. Det är PA på jobbet. Mitt. Vårt. Som har gett med de här. Tack PA. Hoppas du får något annat roligt i krukorna. Som jag kan testa framöver. Och ja. De här tänkte jag testa idag. Och sen. Tror jag ska tipsa om en annan grej. På slutet. Jag klipper in den där lite snyggt. Jag måste hämta den. Det är en... det får jag se sen. Jävligt bra grej. Ja, vi kör. Jag har inte ätit någonting. Jag håller på att laga mat nu. Kyckling. Polis. Vi kör väl. Hej på er. Jag tar väl båda. Det blir lika bra. En ett tag kanske. De här är jättelurig. De ser så obetydlig ut, men de här river på. Det är som en habanero i miniformat. En på varsin sida. Jag vet inte att det är så starkt på tagen, men det ska nog gå bra. De smakar habanero. Ja, som sagt, styrkan är där. Habanero-ish. De här ska jag tippa ligger lägre än 350 000, men högre än 100. 150 kanske. De känns. Varmt längst bak på tungan. På sidorna. Ingenting i halsen. Alltså jag är ganska tålig. Ja. Det står något roligt. Nej, det stod ingen roligt. De här skulle jag kunna tänka mig att odla. De borde inte ta så stor plats eftersom de blir så små. Jag vet inte hur mycket blommor och grejer det blir på dem. Blommorna blir som, det blir fruktar. Blommor och bon. Eller bin. Blommor eller vad det är. Och ja, de är 12 till 140 gånger starkare än jalapeño. Det är någon som undrar. Jättegoda. Jag gillar habanero. En av mina favoriter. Den är ju inte blåstark och passar till mycket. Man kan hacka ner. Det var den. Peruvian White Habanero. Nu ska jag gå och hämta grejen som jag tänkte visa upp. En liten bonus, ett tips. Som jag verkligen rekommenderar. Pausa lite här.
Du är tillbaka. Till konstpaus. Jo, den här. Som är inte en susning vad den heter för att det står på thailändska. Det är typ chili paste in oil. Innehåller chili, vitlök, rödlök, vegetabilisk olja, jag tror det är palmolja, så tycker man det är dumt så kanske man inte ska köpa dem. Typ. Gjord i Thailand. Finns att köpa på en del thai-butiker. Om du har någon sån lokal. I Östersund finns det i alla fall en som säljer. På Färgmansleden. Hon har. Jag har sett dem i Övik. Jag vet inte vad det stället hette. Ligger någonstans i rotet. Jag vet att de hade sån här typ takeaway lunch på det där i Övik. Ett par thailändska par som har. Den här är styrkemässigt, jag skulle tippa någonstans, jättesvårt för mig att säga, men om jag ska bara råhöfta till någonstans mellan 60 och 150 000 skogel, om man fortfarande använder den skalan. Nu har jag inte någon sked här. Det är som luktar gott också. Jag kan tänka mig att det är typ thai chili som de har torkat och sen malt ner i olja. Det är väldigt ojämn, tycker jag, konsistens på den. Ibland så kan den vara nästan som torr. Alltså lite för lite olja. Ibland kan den vara nästan för mycket. Den här är nästan lite för mycket. Jag har bara ner den som helst. Den här är skitbra att dra ner en typ en, och jag en gryta för fyra pers så räcker kanske med en halv matsked, så kommer det ändå vara ganska bra tryck, plus att den ger smak. Och med bra tryck menar jag att den går att äta för normala, men den kommer vara stark. Om man är ovan så ska man ta med den, kanske en halv tesked. Ja, det var dagens extra tips. Rekommenderas. Jättegod den. Ja, så var det med det. Så här alltså. Så här. Rosa plastlock med ett handtag. Det var jag tror han sås nästa film. Nästa test. Vet inte när det kommer. Hoppas jag får till att spela in snart. Ja, så är det. Vi hörs. Hej på er.